ny video på min kanal. Jag vet att det inte har varit så många videos på senaste. Därför jag har velat lägga upp, men då har något hinder kommit i vägen. Ja, lastbilen. Alltså, tänk inte det är det jobbigt, alltså, när man tittar, ibland när man går på is och bara, så börjar man snubbla. Alltså, det är hur störande som helst. Alltså, man går som var lite bra, och så bara snubblar man. Det tycker man gör ju konstigt. Det händer så hur ofta som helst. Jag har typ på två och ja. Alltså prenumerera för det börjar minska. Alltså. Jag vet att ni vill ha mer videos. Men det funkar inte ibland. För ibland måste jag pressa. Alltså hinder och hinder. Alltså ja, när jag har varit nu och spelat så kanske jag här har inte så alltså cruise control tid. Där tycker jag väldigt jobbigt. Förlåt. Att jag bara har en timme per dag tycker jag är väldigt störande. Men ja. På vardagar helt enkelt. Men det är helt enkelt. Men ja. Men ja. De som ger glassar. Jag är typ. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att det. Jag säger att det är för hinder emellan. Det är lite ibland hinder. Och ibland må jag inte lägga upp för jag är väldigt, väldigt trött. Jag är trött idag. Men jag lägger upp för ni som tittar på min YouTube-kanal ska se videos. Jag vet att jag inte lagt upp till för att det var för barig. Eller så. Jag vet inte. Kan du skriva? Jag vet inte. Ja. Jag vet inte om det ska bli en livestream. Livestream. Vi får se om det blir en livestream. Eller ej. Det får vi helt enkelt se. Eller ja. Kanske blir det om jag orkar och har tid kvar. Det är ju väldigt, väldigt tråkigt
exempel video så vet jag. En gång vi väntar på en youtuber som lagt ner några dagar. Och så många månader som. Så är ju så att han ska lägga upp videos. Det är väldigt tråkigt när jag bara lagt upp videos. Men vi får se när, alltså jag har mitt schema helt på riktigt, men alltså om jag skulle ha ett schema kanske blir en video imorgon eller så efter skolan, för alltså jag vill inte filma på bussen för det finns folk som inte vill att man, alltså folk som inte vill bli filmade då. Men nu ser man ju några folk här, jag som där som jag går nu. Ja, nu kommer de större hundarna. Det tycker jag är väldigt jobbigt. När jag håller på med en YouTube-video. Alltså, hundar. Den var ju en fin tundval. Ja, faktiskt. Nu kan jag ta en tundval fina. Ungarna är fina. Skriv dig i kommentarer. Åh, fy fasen. Alltså. Det är hur jobbigt som helst. Alltså, jag vet inte om jag ska ha musik. I mina videos eller så. Men ni kan jättegärna skriva det om jag ska ha det för typ lite spänning eller så. Ja, skriv det i kommentaren då. För om jag ska ha musik i videorna eller nu har jag det inte för ja. Jag vet inte, men snart ska jag sluta filma, men för att ni kommenterar så hörs vi i en helt annan video. Kan du kommentera för mig då? Så en helt ny video. Dela också, så jag får mer views. Hej då!